Ja, tjena, det är dansk här med. Då ska jag strax dra iväg på ett möte. Jag träffar lite trevliga människor och fika. Jag har ju självklart satt på mig mitt lipgloss. Mm, unbreakable. Sen så är det dags att borsta tänderna såklart. Det är ju sånt som man alltid gör. Morgon och kväll och kanske även mitt på dagen. Beroende på om man ska dansa eller göra någonting också så kan det ju vara bra. Mm. Så då har jag min den här AP24. Och ja, jag vet. Det finns många tandkrämer man kan göra reklam för. Men det finns bara en som håller i 24 timmar. Och ibland så händer det att jag faktiskt tror att jag har borstat tänderna på morgonen. Mm. Därför att den här, den tar bort plack. Det kommer inte åt liksom. Så att mina tänder, de är rena hela tiden. Så att jag känner inte av det där som jag hade förut. Man kunde dra så här. Bara för att det var en massa otrevligt plack på tänderna innan man gick och la sig. Och på morgonen även så. Men nej, jag känner inte av det. Så ingen reklam utan bara helt enkelt, that's my life. Ha det bra!